arg och grann. Det blir som sagt inte alltid som man har tänkt. Nu sitter jag på en buss i Lund. Jag har precis hämtat ut min Samsung-telefon som har varit på reparation där. Under tiden som jag har cyklat och cyklat norr om Göteborg. Floda, där står cykel och cykelkärra. Och jag irrade runt ett tag för att försöka hitta något konkret ställe där jag skulle kunna placera cykel och cykelkärra när den nya telefonen inte fungerar i morse och helt låst i skärmen. Och jag tänkte då, ja, det är bara att åka med tåg till Lund där till tågbutiken finns och där min lagade Samsung-telefon finns. Så det gjorde jag. Efter en stund så insåg jag att det inte gick att få någon större hjälp utav handlarna i Floda. Det fanns liksom inget riktigt förråd där, utan det var bara vårdcentralen som hade ett soprum. Och då skulle jag få tillbaka grejerna på måndag. Och det tyckte jag var lite surt. Jag visste ju inte ens om jag skulle liksom åka bara fram och tillbaka eller kanske sova över i Lund. Och det är ju det som är frågan nu. Ska jag sova här någonstans? Jag har inget tält och ingenting. Men jag lägger ut på Snapchat att jag tar emot alla tänkbara erbjudande efter Öresunds... vad fasiken heter den då? Öresundsbanan. Finns det ju en del städer som jag har passerat. Och vem vet, det kanske är någon fest någonstans. Och det kanske är inget som händer. Och då är det ju bara att åka med tåget. Öresundsbanan tror jag att det heter. Ja, det gäller ju som sagt att vara lite flexibel. Jag har också skaffat mig ett vattentätt fodral, skyddsfodral på Teknikmagasinet. Som inte var helt billigt för att nu ha en telefon som är skyddad och som håller ett tag. I den här kapitalistiska världen så är det ju allting kostar och det är ju meningen att saker ska gå sönder. Skärmar hade vi kunnat byggt för länge sedan som hade varit täta och hållbara. För både vatten och stöta, tror jag. Men som sagt var, det är inte intressant i den här kapitalistiskt, patriarkalt, hierarkiskt ordnade världen som vi lever i nu. Den första glödlampan lyser fortfarande i New York 1911 och tydligen den svenska också. Intressant, som sagt. Jag tror ju att vi behöver göra precis tvärtom. Ett holistiskt matriarkalt system där den bästa idén vinner, som då blir ett anarkistiskt kommunistiskt system i sin fulla byggnad helt enkelt. Det tror jag. Men det är långt, långt dit. Och då behöver vi heller inga pengar. Fortfarande så är alla ganska förblindade utav allt som sker och har ingen aning, tror jag, om de krafter som ligger bakom det som händer. Terroristattacker och ja, så vidare. Vi får se vad som händer vidare och jag vaknar imorgon. Floda, kanske det blir. Det är nog inte så sannolikt att det är någon som hittar på något här som jag kan. Jag har ingen lust att betala hotellrum, alltså det gör jag inte uppe på allt detta. 1500 spänn gick självrisken på telefonen eftersom jag hade skadat skärmen inom 18 månader. Det var inte billigt. Och skyddsfodralet gick på 700 spänn i vattentätt Teknikmagasinet. Så att, ja. Nej, biljetten blev inte billig. Sen så blev det väl en 600-700 spänn för tur och retur till Lund via tåg. Så att... hotell, nej. Det får ju bli någonting annat i sådana fall. Hör av er om ni har något...
intressant erbjudande någonstans utefter Öresundslinjen eller Lund. Annars åker jag tillbaka till Floda ikväll och sussar i tält bredvid spår och tåg som susar förbi. Det är bara att koncentrera sig och stoppa papper i öronen, så klarar man det med, eller hur?